Godmorgen og velkommen. Og så er det Ingemar, der er på banen. Skal vi give ham en hånd? Ja, jeg håber ikke han hører mig i dag også, så har jeg ikke så bliver jeg fri fra at bruge en mikrofon. Og jeg håber ikke han forstår min halvdansk. Ellers må I strække op en hånd. Og jeg vil jo tale om at finde sin plads i helheden. Det er et foredrag. Jeg har forskellige titler på det samme foredrag. Men det er det samme innehåll. Og vi skal konkurre på nogle ting, som er typiske i det tredje testamentet. Og så har vi det her med gudsbegrebet, som Martinus forklarer mig. Det er jo ikke sådan, at det er en mand, som sitter oppe i skyene der og kigger ned. Men gudsbegrebet er jo, at hele verdensaltet er en levende organism. Og inne i denne organism, så lever jo alle andre levende væsener. Og så har vi det analysen med godommen, og det han kalder godesønnene. Og det er jo egentlig en forklaring på hvordan vi kan oppleve livet i all evighet. En gode søn, det kan jo noen reagere overfor, men det har ikke med noen kund å gjøre. Godommen har ikke noen kund, og de levende væsene kosmisk sett. Så det gäller ju han och hon och det gäller de dubbelpoler. Så Marco Oli så gott säger goda barnen, om man nog syns bedre om. Men nu har ju Martinus bok till det med goda sönerna, men det ska man inte ta så högtidligt att det har inte någon med kunnig göra. Han var ju lite präglad av sin tid också, och det hade inte kommit så långt i debatten det där med kunskaper och så på den tid när Martinus fant ord till detta begrepp. Så det är där som livets upplevelse, och där finns ju två slags kommunikation, och vi har ju det dagliga liv, och vi kommunikerar med hinanden och med naturen, och så har vi bönen som är en telepatisk kommunikation, kan man säga. Men i verkligheten så är det inte så stor forskel mellan det dagliga livets kommunikation och bönen. För det är kun två variationer av det samma ting. Bägge former för kommunikation är egentligen en kommunikation med godomen. Så oavsett vem vi kommunikerar med, så är det med godomen. Ja. Jag ska inte gå allt för djupt in på det här med den här analysen, är ju verkligen komplicerad, men det är ju sådant som huvudsymbolen i livets bok är byggt upp. Och så har vi jaget här helt till vänster, som är symboliserat som en vid skive. Och jaget är odelbart. Och det har inte några egenskaper, man kan inte säga något som helst om jaget, för det rymmer alla egenskaper, så det olinjer hinanden. Så man kan kunna säga att det är något som existerar, det jag existerar alla vägen. Men detta jag är alltså ett fälles jag. Det är mitt jag, det är Jeres jag, det är godomens jag. Men hur kan det så vara att vi är individer? Jo, det är ju för att jaget är förbundet med en skäveupplevelseävne. Och det symboliseras med den här violetta skiven. Och så ser man att det är små hål runt om. Och så är det ett stort hål i mitten. Då ska man tänka sig att man lägger den här skiven ovanpå den här skiven som är jaget. Och då, det är ju som en lampskärm, kan man säga. Och då lyser ju det här vidare lys, det kan man se genom alla de små hålen. Och så
genom ett stort hål i mitt. Så på den måten så sker alltså upplevelsen av en spaltning. Och alla de levande väsen upplever att de har ett individuellt jag och att godomen har sitt jag. Men i verkligheten är det detsamma jag, alltså det är i kraft av skäveävnen som jaget upplevs bli spaltet i ett oändligt antal individer, om man nu kan tala om oändligt antal. Och som ett resultat av den skäveävnen så uppstår hela den skapade världen. Och den är ju symboliserat här med alla de sex tillbärelsesplaner. Vi har den röda farven som är planteriet, och vi har alltså dyreriet, det riktiga mänskeriet, visdomsriet, den gudomliga världen och sällighetsriet. Så det är de sex tillbärelsesplaner som alla levande väsen går igenom i all evighet i forskelliga variationer. Och det är alltså ett kämpeperspektiv, det där är som miljarder av år i spiralkretslopp. Om vi nu lägger alla de tre skriver ovanpå hinanden så får ju vi huvudsymbolet. Ja, här har vi också titlarna. Men allt sammans är ju tre aspekter av en och samma ting, nämligen det levande väsen. Så här kan man alltså se hur alla de levande väsen, ni ser det här vida ljus som lyser igenom i vart och ett av de levande väsenen. Men det är ju detsamma vida ljus som finns inne i godomen. Det är detsamma jag. Men i kraft av skäve upplevelsesämnen blir det spaltade i individer. Vi upplever oss avskilda. Och alla levande väsen genomgår ju en utveckling på räckefölje efter hinanden. Det är aldrig någonsin sådan att ett tillvärldsplan blir tömt av levande väsen. Det är alltid fyllt upp. Det är levande väsen i alla tillvärldsplan. Och det är ju inte kun på vår planet. Det är överallt i världens alltet. Det är mikrokosmos och det är makrokosmos. Och där sker ju ett möte i kommunikation med godomen, som vi talade om igår, i den materiella, alltså den skapade världen. Men den skapade världen är inte kun den fysiska världen, det är också den åndliga världen. Ja, där finns en massvis att se om det där, men vi ska lite vidare. Så på en måte kan man säga att jag är ett täcker ju det hela, täcker det hela. Så egentligen så det här något som finns, som vi upplever som vår jag, är en fast punkt. På en måde kan man säga att det finns överallt på en gång. Man kan också säga att det finns ingen någonstans. För det har inte någon plats. Men alligevel existerar det. Men det är orden för tid och rum. Så där finns ingen någon som är orden om jaget. Jaget är alltså till städes överallt i hela världens alltid. Och så upplever vi, nu kommer vi till svära analyser här. Så vi ska inte markera er om vi syns att det är lite svårt, för det är svårt. Men här visar Martinus sin, alltså för oss är det filosofi, för vi har inte kosmisk, inte för Martinus, det är ju genom filosofi, det är ju något han har funnit på. Men för oss blir det som ett filosofiskt studium. Och det är liksom filosofi på den högsta nivå man kan få sig. Så vi upplever livet genom något nummer ett, jaget, alltså det är något som existerar. Det är det eviga jaget. Och detta jaget har ämnen, alltså jag simultan översätter, att uppleva sig själv. Det är alltså det som är livets upplevelse. Så livets upplevelse, det är jagets ämne att uppleva sig själv. Men en upplevelse är något, är inte detsamma som detta något i sig själv, i sin egen natur.
Livets upplevelse kan därför aldrig bli något annat än en kopi av verkligheten. Det vi upplever är alltså en kopi av jaget. Det är jaget. Och detta är alltså, nu är det sådan att Martinus skriver är mer komplicerat, så jag har prövat att förenkla det. Därför har jag gett alltså hänvisning här, Livets bok 2, 504, så vi kan sen kika efter om jag har lyst till det. Av pedagogiska åsäger, och för att det inte ska bli allt för komplicerat, så har jag tagit mig friheten att förenkla det. Men det är möjligt att kontrollera att jag inte säger något ord i luften här, att det passar med det som står där. Så vi har två slags verklighet. Vi har den absoluta verkligheten, som det är jaget alltså. Och upplevelsen är verkligheten. Och verkligheten, den rummar alltså tre forskjelliga aspekter, är något som är. Vi har något, nummer ett, är den absoluta verkligheten, det är jaget. Vi har något, nummer två, det är ämnen till att uppleva och skriva. Och så har vi något, nummer tre, det är alltså synen. Eller upplevelsen är verkligheten. Och tack för denna konstruktion. Jag hoppas vi förstår det här resonemanget. Gör vi det så är vi verkligen. Men man kan måske äna vad det där är som. Kan vi sammanligna med DNA och RNA? Så det är en kopi av det. Nej, det är ju något helt annat. Ja. Så den eviga upplevelseämnen X2 gör alltså att alla levande väsen upplever sig själv i motsättningsförhåll till något annat. För alla upplever två slags levande väsen. Man upplever sig själv och allt det andra som inte är en själv. Det är alltså individens själ och den upplevde omgivelserna i världen med alldeles levande väsen som man möter. Och så förklarar Martinus att det, den omgivelserna och allt det vi möter, det är ett enaste väsen, det är godomen. Och det betyder ju så att alla levande väsen har en dubbel identitet. Jag känner namnen på Nolle Eje. Dessvärre har jag dålig hukommelse. Jag kan inte huska namnen på alla Eje. Men när jag snackar lite med Eje så kan jag huska vad Eje är. Så vi har Ejes forskjelliga namn och identitet. Men samtidigt, Eje är inte kun Eje själv. Eje är också sådan som godomen visar sig för mig. Alla Eje tillsammans är godomen överför mig. Och på samma håll kan I också se detsamma. Alla som vi möter är kun ett enaste väsen som ikläder sig alla roller som existerar. Så godomen är en verkligen duktig skådespelare, kan man säga. Så det eviga jaget finns överallt. Och det betyder ju också att när vi nu har samma jag, så i verkligheten så är vi av samma kull och blod. Vi hör samman. Och när vi så får kosmisk bevissthet vill vi uppleva oss själv som ett med det levande universum med godhet. Och det är det enaste levande väsen som i verkligheten existerar. Men vi kan ju inte uppleva något
om det finns något i oss som gör att vi är ett levande väsen, en individ. Man kan ju uppleva sig som ett med godomen om man inte är ett levande väsen, en individ. Och denna upplevelse förnyas i den fysiska världen. Det är en av de betingelser för att vi alltid i all evighet kommer till att kunna uppleva oss själv som godomen. Det är det att individualiteten förnyas. Och det är alltså det som är formålet med den fysiska världen. Och så måste vi alltså först uppleva oss som ätskilt från hinanden. Den här symbolen vill jag kunna visa för dig. Här ser vi det levande väsen som, alltså det är ett exempel på levande väsen som utvecklar sig trin för trin genom alla tillväxtplaner, planteriet, dyreriet och mänskeriet, visdomsriet, gudomliga världen och sällighetsriet. Och så ser vi att perspektivet blir större och större ju längre upp vi kommer i spiralkretsloppet. Så bygger det på nytt ett högre spiralkretslopp. Och så det vi upplever är verkligheten godomen med allt vad det innehåller. Men det jag ville visa det är att det här levande väsen som är tegnet orden om godomen i verkligheten befinner sig inte i godomen. Så det finns ingen av orden för egentligen. Så vi har principet jag och du. Allt som inte är mig, alltså i den förstand, min individualitetsfölelse, är du. Så alla er samman på en måde är du för mig och på samma måde för er. Och Gud kan alltså tala med samtliga levande väsen. God täller till en flue genom en annan flue, säger Martinus. Till en hon genom en annan hon. Till en bandit genom en annan bandit. Till ett helgen genom ett annat helgen och så vidare. Så God har alltid någon som kan tälla med det enkelte levande väsenet. Och God täller också till oss genom naturen. Och genom våra mikroväsen på samma måde som att vi själv täller och svarar godomen orden att vi är bevisst, så täller vi till naturen och till våra mikroväsen på den måden genom våra värmåde, hvordan vi uppträder till våra medväsen. Men det är ju lite oartikulerat vårt språk till godomen. För vi är ju inte bevisst vad vi säger och på vilken måde vi händer oss till godomen. Och därför blir det lite klodbrott. Vi kan alltså inte språket. Godomen talar med språk till oss. Och vi är ved att lära oss detta språk. Så att vi själv kan tala till dig. Och på samma måde så är ju vi en form för försyn eller godom. För vår egen kropp, för vår egen leme. Men försynet klarar ju det bättre än vad vi klarar det. Vi är inte alltid så goda till att passa och pleja vårt leme. Men försynet för jordkloden och godomen för oss plejer oss på en fullkomlig måde. Och vi ska ju också komma därhän att vi kan bli ett försyn för vårt liv och för det mikroväsen som lever innan i oss. Så det finns en organisk samarbete mellan alla samtliga levande väsen i universum. Här ser vi alltså ett levande väsen och så har vi uppbyggt av organväsenet. Vi har ju lever, nyrer, hjärta och lungor och så vidare. Och det är uppbyggda av celler som i sin tur är uppbyggda av mindre enheter. Så det är allsammans levande väsen innan i levande väsen. Och sådan är hela världens alltet uppbyggt med
principen levende väsen in i levende väsen. I Kenya, den där souvenir, den russiska kvinnan, ja, babushka, och det finns också andra liknande ting, som man ser ting inne i hinanden. Så det är verkligen den organiska samarbetsprincipen mellan alla levande väsen i universum. Och där vår samarbete inte är gott nog, där upplever vi disharmoni. Ja, denna visade jag ju igår, så jag ska inte gå in på, men här ser vi så de årstider som vi genomgår i kretsloppet. Och det är alltså i den fysiska världen som vi får individualitetsfödelsen på nyhet genom kampen för tillvärlsen, genom egoism. Och allereden i Livets bok 1, den innehåller fantastisk maj. Alltså man får en massa visdom allereden från första bindet av Livets bok. Här förklarar Martinus ordvecklingen i spiralkretslövet. Så ett värt spiralkretslöv utgör en helhet, det är också fritt gengivet. Innan i vilket alla världensattes ledande kosmiska realiteter eller principer kommer till livlig manifestation. Innan ett sådant ordvecklingsavsnitt åbenbar sig den gudomliga skäbeprincipen i form av två diametralt motsatta tendenser. Och så kommer det. Ordvecklingsbärans första del, där ordvecklas individens kärlighet eller begär till materien. Det är ju dyröveriet. Och i den andra del utvecklas individens kärlek till alla andra väsen i tillvärlden. Och om vi begynner med den första delen, så att man har begär efter materiella ting i den första delen, så blir individen bundet till skapade tingen. Det vill säga att man blir invecklad i materien, man blir liksom fanget i materien. Och tack vare denna fokusen på materiella ting i den första delen av ordvecklingsspiralen blir individualitetsfödelsen förnyad, och det är detsamma som jag-födelsen. Alltså när man hela tiden är i kamp med andra väsen, när man hela tiden är troet och ska beskydda sig, så upptäcker man att man existerar som en självständig individ. Det är kampen för tillvärlden. Och det som är typiskt, det som skiljer den jordiska människan från djur i ren kultur, det är ju att när vi begynner, man kan tala om jordmänskliga väsen, alltså homo sapiens, så är ju det fördi att man har upptäckt att man existerar själv i förhållande till alla de andra. Jag ville nog tro att en katt, för exempel, eller också de andra dyr, när de lajer med en mos eller någon liknande, så tänker inte katten på att det är ett annat levande väsen. Man tänker att det är en del av ens livsupplevelse. Alltså det är en del av en självutveckling. För man kommer ju från en världen vad man har upplevt i årmiljarden, i det högre världen, att man är ett med gudomen. Så man har inte utvecklat en individualitetsfödelse. Så vi, i det röget så utvecklas alltså en kulminerande födelse av att man är adskilt från andra levande väsen. Och det är det som är individualitetsfödelse. Men i den andra delen av spiralkretslöpet så blir ju det medväsena som betyder allt. Och man upplever en total samvär med alla andra i tillväsen. Kulminationen är detta är att individen upplever sig själv som ett med det levande universum, eller ett med gudomen. Och när man har upplevt i miljarder av år i det högre åndliga världarna att man är ett med gudomen, så vaskas ju denna upplevelsen ur. För man upplever liksom inte någon adskillelse. Man har en kärlighet till alla, och så går man nästan upp så att man till sist har man inte någon individualitetspulsen nästan.
Och då ska den förnyas, så kommer man in och invecklas i ett nytt spiralkretslöp. Och så ska man in i mörkret igen för att man ska uppdaga att man existerar. Så det finns en ordvicklig fall där rena egoismen till att man verkligen tänker att man går upp i det andra genom forskjellige identitetsskapelse. Dyrna, de har ju där flockbevissthet, och det har ju också i primitiva naturfolksstammar. Måske de som lever på jorden i det, de har ju kommit ett stycke närmare, men det finns en stark flockbevissthet alligevel. Och den stammer ju från de högre åndelige världarna, för vi har allesammen varit där uppe i en tidigare utvecklingsspiral. Och vi har upplevt att vi är ett med godomen. Och så är ju det att man upplever sig som ett med alla de andra levande väsen. Och det är också praktiskt, för så kan man beskydda sig bättre när man är troet. Så den flockbevisstheten är en sista rest på den gudomliga upplevelsen att man är ett med allt. Men den ska ju fjärnas, för man ska ju bli ett individ igen. Så vi har ju en identitet som stammar från den här flockbevisstheten som är länket till familjen eller till andra grupper. Och det kan vara en lojalitet till samfundet eller till nationen, det att man upplever att jag är dansk, jag är svensk eller jag är fransk eller så vidare. Så man upplever en identitet i forskjellige ting och som skapar en förståelse vem man är. Det finns andra slags identitet. Alltså jag håller på det fotbollsteam där som, eller det kan vara en livsstil, men det kan vara fälles intresse. Alltså, vad hör jag till? Man skriver sig en identitet. Det finns också religiösa identiteter. Och det ska vi huska på nu, att det är viktigt för många människor att de söker sin identitet i en religion eller i en livsuppfattelse. Men vår verkliga kosmiska identitet, det är ju att vi är evigt levande väsen. Men att jag, en evig upplevelse, ska jag vara en. Och att vi har alla de här åndliga lemen som en garanti för att vi kan uppleva allt i variationer i all evighet. Så det är ju det som är vår verkliga identitet. Inte det att vi tillhör en viss, att vi borger en nation, eller att vi följer oss ett med religion eller fotbollsteam eller så vidare. Så utveckling går ju för att man blir frigjord från allt det där med flockbevissthet, och att man utvecklar sin inre styrka oavhängigt. Och det sker ju genom den karma som kommer tillbaka. Ja, man får uppleva perioder måske hvor man följer sig ensam, alene, och man har forskjellige obehagliga livsupplevelser måske. Men det är ju för att man ska utveckla den där inre styrka. Alltså man kan vara utsatt för intolerans och mobbing på det att man verkar annorledes eller har idéer som inte passar med det etablerade samfundets värderingar. Alltså man är inte politiskt korrekt, och så kan man lätt bli utstött, för det är ju den här flocktendensen. Där finns ju också de som är pionjärer innanför konst och videnskap. De kan ju också bli betraktade som lite sära människor, alltså lite oförstående människor. Och det är också människor som på forskjellige måter är påverkade av polförvandlingen, så de har annerledes sexuella preferenser. Och det kan ju vara en skämne som kan vara svär. Nu är det lite lättare måske i det moderna samfundet här uppe i Skandinavien i hvert fall, men det är många länder hvor om man har annerledes sexuella preferenser så kan det vara mer svårt. Men allt samma ställe utvecklar ju den inre styrkan. Och det är samma med sjukdomar, livskriser. Och att man kan ha depressioner och man kan känna sig hjälplös och så vidare. Det är många människor som kämpar med sig själv på forskjellige måter.
Men och det är inte alltid så lätt att komma igenom det här. Men så ska man tänka på att det här är gott något för vi blir starka. Alltså vi blir, får den kraften och den oavhängighet och den individualitet som vi ska ha för att komma vidare. Så vi ska utveckla den ämnen till att tänka och se på tingen med en kritisk reflektion. Alltså, man lär ju sig redan i skolan i det att man ska tänka kritiskt. Då är det klart att det är inom vissa bestämda gränser som man tar för given. Så det är måste inte helt fritt, men det är gott nog att man begynner att öva sig på att tänka kritiskt. Och så har vi det där med hur ens värmåne är. Och då ska man lära sig skillnaden mellan dålig samvittighet och skuld eller skamfölelse. Det är helt detsamma. Alltså, nu är det begreppet här kan definieras lite forskelligt. Men det jag menar det är att det är forskel mellan det som jag följer är orätt. För jag följer det i mitt hjärta att det här är inte riktigt. Och vi har ju vår samvittighet som en sorts åndelig kompass som vi kan följa. Men så har vi det där också att vi är avhängiga av andra människors meningar. Och så är det att vi följer en press att handla på en bestämd måde för det andra förväntar det av oss. Och det är ju inte det. Vi ska ju lära att bli oavhängiga av andras mening. Vi ska ju följa vår egen samvittighet. Och inte passa in i det som andra förväntar av oss. Det kan ju någon gång vara detsamma. Men det är inte alltid det är det. Vi ska ju bli fria människor. Och komma väck från det här med auktoritetstro. Vi må ju huska på att det finns åndsforskel mellan individer. Och att vi allesammans ska ju ha det, i framtiden vill vi få detsamma goda liv. Men det är detsamma att vi ska ha materiellt, ska vi vara livsstillade, men åndeligt sett så har vi områden där vi är mer utvecklade och områden där vi är mindre utvecklade. Och det finns områden där vi har mer kunskap och områden där vi har mindre kunskap. Och är man ydmyk så erkänner man när någon annan vet något mer i ett visst fält än en själv. Och samtidigt ska man inte pröva skola i områden där man har en kunskap som de andra måste inte ha. Och det är ju gott att vi kan helt detsamma, alla människor. Så på det måttet så kan man alltså skriva allt möjligt i världen för de människor har sina forskliga specialiteter. Och därför är det gott att inse att vi allesammen är lärare och elever i forskliga hänseende. Så kan vi lära av hinanden på forskliga fält. Alltså jag går ju till en bilverkstad och så förklarar på den här reparatören, hur han ska leva min bil. Det har ju han bättre förstånd på än vad jag har. Och hans kunskap är ju lika så värdefull som min kunskap. Det kunde ju att vi har specialiteter på forskliga områden. Ja, det betyder ju inte det här med att vi blir individer, att vi ska komma väcka att vi blir associerade och inte ska ta ansvar för vår roll i samfundet. Vi kan ju samarbeta med samfundet alligevel. Och det är ju kärlighet till dig. Så. Det är ju inte det att man ska liksom markera att jag är annorlunda så jag passar inte in. Det behöver man då inte. Ett sanna gudsförhåll det är alltså se allt i ens omgivelse som det godomens måde att visa sig för oss. Oavhängigt av vem vi möter så är det alltså godomen vi möter. Det är en rollinnehavare. Alltså språkrör säger man, jag vet inte om man säger så på danska. Men det är tälrör. Tälrör, ja det är gott.
Så all slags livsupplevelse är Guds tal till mig personligt. Hvordan kan det vara? Jo, för allt hänger samman. Allt hänger samman, så som jag säger, så om jag lyfter ett finger så påverkar det hela universum. Så det är ju oförståeligt för oss på vår nuvarande tidpunkt. Men att godomen kan tala till vart enkelt levande väsen personligt, tillpasset samtidigt, och att allt passar samman. Det är liksom ofattligt, men det är sådan livet fungerar. Och då är det i verkligheten, hela vår livsupplevelse är en personlig samtal i korrespondens med godomen. Och då är ju livet nettop heligt. Och det är ju därför som bönnen blir logisk. Men hvordan ska man så rätta sin bön? Ja, livsupplevelsen i sig är ju en bön. Men nu har ju människor fått lära att ja, man ska be till Jesus, man ska be till Jungfru Maria eller till helgen, eller man ska be till Buddha eller till Mohammed, själv om det inte är betraktade som god, så ber människor till, eller Krishna, eller alltså att man vill gärna att godomen ska visa sig i en förklädning, så att man kan liksom förstå, se godomen som en person. Men Martinus anbefaller att man rätter sin bön till godomen, till något som är bredvid det hela, inte till någon bestämd person. Och så kan ju det vara svårt att vända sig till det. Vem är det egentligen? Jag kan inte se godomen, men allivet. Om vi nog kunde se in i den åndeliga världen, så ville vi uppdaga att den åndeliga världen är fylld upp med levande väsen. Det är vrimmel av levande väsen, liksom på det fysiska planet. Och därför är det gott ordnet i tillvärlden att det är en skäln, alltså det är en vägg mellan den åndeliga världen och den fysiska världen. Så jag upplever den åndeliga världen som något osynligt. Och därför är det närmare när man rättar sin bön till godomen, till du som är i himlen. Om vi ville kunna se in i den åndeliga världen, så kunde vi liksom inte finna godomen, för det bara kom ett vrimmel av levande väsen. Så att det är också att tänka sig god som en sammanhängande helhet. Det är inte Jungfru Maria, det är inte Jesus, och det är inte Krishna, och det är inte Buddha. Det hela universum är ett levande väsen. Så skriver Martinus att världensaltet är ju kärlighet, undervisning och underhållning. Entertainment, det är inte blihållelse, som är personligt tillpassat till en värld. Det är ett evigt samtal mellan de levande väsenarna och godomen. Och det står i Livets bok 2. Denna kommunikation från godomens sida uttrycker högintellektualitet och allkärlighet. Och det betyder ju att det vi möter i livet är heligt. Så det är ju mer heligt än att man går till någon kyrka eller att man går till någon tempel. Livet i sig själv är det största templet på kyrkan. Tacket vare att godomen talar till oss på en fullkommen måde, så förvandlas vår livsupplevelse trin på trin till kosmisk bevissthet, så att vi själv kan uppleva det eviga livets fullkomlighet. Man kan ju inte bäda i en sö utan att man blir våt. Man kan ju inte uppleva godomens tal alla vägarna i hela livsupplevelsen utan att man blir påverkad. Liksom man blir vård av vannet, så blir man heliggjort genom livets upplevelse. Och Martinus skrev ju någonstans att när den sista slör har fallit, som förhindrar oss till att uppleva den verkliga sannheten,
så kan vi av egen kraft se at alt er så godt. Så det er liksom forskjellige slør. Når vi utvikles, så blir det avdekket den ene slør efter den andre. Ja, hvordan kan vi så videre når vi har kommet til veis ende, og hvornår kan vi videre? Det finnes ikke noe mer slør. Ja, det er jo når det er av egen kraft, ikke fordi at Martinus skriver det eller noen annen sier det, at vi av egen kraft kan oppleve at alt er fullkomment, at alt er så godt. Og det kan vi fullt ut først når vi har oppnått kosmisk bevissthet. Ja, så relasjonen til vår neste, til alle levende vesener og til naturen, det er den primære relasjonen med goddommen. Den fysiske kommunikasjonen med goddommen for oss nå er den mest naturlige. Men der hvor vi ikke kan få noen hjelp, eller der hvor vi ikke møter noen forståelse, så innebærer bønnen en telepatisk og intim relasjon med goddommen selv. Så der kan vi møte det goddommen direkte, orden, gjennom bodbæren, altså gjennom mellomhendene. Bønnen er altså en inre organisk funksjon hos alle levende vesen, og det er ikke noe som menneskene har funnet på. Den er innebygget i oss. Så at man bygger opp en personlig, intim gudskontakt, det innebærer den hurtigste veien til kosmisk bevissthet, mener jeg. Det finnes ikke noe mer effektivt middel om man hemmer seg til goddommen og gjør det til en vane og bygger opp talenten. Så vi ser også at hele utviklingen i den fysiske verden her, jeg vil kun vise at vi ikke er alene. Det finnes altså vesener på det åndelige plan som hører alle våre bønner. Martinus skriver, den minste suk, den minste viskning kan goddommen høre. Og alle bønner blir besvaret, men ikke måske alltid på den måten som vi selv ønsker, men på den måten som er best egnet for vår egen utvikling. Så det er hele tiden en kontakt mellom den åndelige verden og den fysiske verden. Selv om vi føler oss mye alene og ensomme, så er vi stadig i kontakt med goddommen. Og derfor er jo det logisk at man ber til goddommen. Og goddommen har alle de lytteorganer, og de, altså liksom vi har øren, øynene og munn, så har goddommen øren, øynene og munn, kan man si. Goddommen har øren, men vi når vi taler til hverandre, så taler vi ikke til, jeg taler ikke til jeres øren, jeg taler til jer som er begge. Og når I svarer meg, så jeg er ikke konsentreret på jeres munn, jeg opplever jo at det er noen begge som bruer munnen til å tale til meg. På samme måte er det at goddommen har også redskaper, har også munn, øyne og øre. Og det gjelder de levende vesen på det åndelige plan som hører og lytter til vår spønne. Så hele den fysiske verden kan man sammenligne med en fostersån i moderlivet og en innbidelsespyramid til det virkelige livet med kosmisk bevissthet. Vi er ikke engang fødde her nå. Vi er et fostersån, liksom det lille barn som skal fødes inn til den fysiske verden, opplever at man fødes inn i noe som er større, sammenlignet med at man er innelukket i moderlivet, så opplever vi med det kosmiske bevisset at verden blir utvides. Vi opplever vi kommer inn i noe mye større. Og dit her kommer jo alle levende vesen orden omtegelse, så livets struktur i kærlighet kan ikke overdrives. Og gjennom bønnen er det altså mulig at oppnå en sånn lys syn på sin smertsomme situasjon, at man takker Gud også for sin mørke opplevelse. Bønnens prinsipp, skriver Martinus, er en åpen dør til goddommen og til å høre åndelige tilværelsesplaner. Goddommen lytter alltid til sin evige sønn, eller dette om man, altså barn, som befinner seg i nød. Gjennom denne åpnende dør tar goddommen sin sønn, sin datter, sin dobbeltpolde til seg, og omfamne, og ta
sin son till sitt hjärta. Det står i den eviga världensbilden 2:21:6. Så här kommer vi in på det här att tillgive och förstå. Man kan ju inte tillgive orden att man förstår. Men man må ju huska på att vi möter kun det som vi sedan har skapat. Och här har vi Kristus som spelar alltså en avgörande roll också i Martinus verk, det tredje testamentet. Så det är ju inte så att kristendomen, alltså den kyrkliga kristendomen har monopol på Kristus. Kristus är ju den modell, det är den bild som vi ska följa efter. Vi ska bli detsamma, vi ska bli allsamma Kristusväsena. Och alla Kristusväsena har ju en gång varit rövare och banditer. Det är ingen undantagelse, alla går genom detsamma olycklingstrim. Så Martinus kosmiska analys är alltså en fortsättelse av Kristus mission och uppfyllelsen av hans profetia om den helige ånds tillkom. Och för den första gången i historien så får vi en riktig förklaring på vilken mission som Jesus hade. Och orden att vi har alla de här religiösa dogmerna. Och så till sist så vill jag komma in på det här att den stora födelsen, alltså det kosmiska bevisstheten. Alltså övergången till det kosmiska bevisstheten kallar Martinus den stora födelsen. Alltså vi föddes in i den kosmiska världen. Den har inte kunnat ske på jorden. Den har inte kunnat funnits sted. Men kun i världen som har nått längre fram i sin utveckling. Och det här skriver han i Livets bok 1, stycke 204. Då ett jordiskt mänske upplevt ett förgångssymptom till den kosmiska bevisningen genom flera liv och blivit tillräckligt moden, föddes hon inte längre på jorden men i högre världarna var det förekommer, alltså kosmiskt bevisstet, och det förekommer den kunskapen. Det skrev han alltså på först i trälvorna. Men åsägen, det var mangel på kosmiska analyser som förklarar livsmysteriet som en konkret åndsvidenskap. Men fordi att en högt utvecklad person må ju föres i en värld var den absoluta sannheten kan förklaras i form av en heltäckande åndsvidenskap. Och nu finns det denna begynnande åndsvidenskap, så blir det modigt i framtiden för utvecklade personer att uppleva den stora födelsen på vår egen planet. Så det har skett något när Martinus skrev Livets bok 5, som man skriver här i stycke 1806 och 1807. Vad är det som har skett mellan Livets bok 1 och Livets bok 5? Ja, Martinus har skrivit tillräckligt med analyser för att det ska bli möjligt för oss att bli vid, att utvecklas här på jorden, att vi behöver inte flyttas till andra planet. Det är stora ord, och det må man tänka över. Men sådan stor betydning ger Martinus sin analys. Och det betyder också att alla människor, orden ontelse, kommer till att studera i kosmiska analyser. Det betyder ju inte att de som studerar i kosmiska analyser nödvändigtvis alltid är högre utvecklade än de som inte studerar i kosmiska analyser. För någon kan ju komma till de kosmiska analyser tidigare i sin utveckling eller senare i sin utveckling. Men man kommer inte i orden om att man må ju lära och förstå vad livet är och vad det går ut på och utvecklingens mål. Det kan man inte komma i orden om. Det är ju liksom, man tänker sig att man ska gå och lära och köra bil, så säger man att jag behöver inte lära, jag kör bilen livet. Man ska ju känna alla de trafikskylter, alltså skylter som man förstår vad det betyder. På samma måte så är det, varför ska vi lära i skolan biologi och kemi och matematik
och spå och allt möjligt. Men vi ska inte lära livet. Det kommer inte av sig själv. Vi kommer automatiskt att falla i fallgrover. Så själv om vi har de bästa intentioner och gärna vill vara allkärlig och allt möjligt, så hjälper det inte. Vi måste också förstå hur livet är inrättet och vad det betyder att vara allkärlig. Och det är därför som det är nödvändigt att studera det kosmiska analyset. På vilken mål man studerar det är inte det viktiga, men någon vill ju måske studsa lite över det här påståendet, för det betyder ju att alla människor i hela världen, det är inte någon något danskt kung, alltså alla människor i alla världens hjörn vill komma att studera det här. Och det här är ju li i begynnelsen, det är ju inte känt i världen. Det är ju samma som det tog ju i hvert fall 300 år innan den kyrkliga kristendomen blev etablerad. Och det har inte en gång gått mer än det har gått 100 år ändå innan Martinus fick sin kosmiska bevis. Så vi måste förstå att det här är mycket, mycket större än vad vi kan föreställa oss. Och finns det någon annan världsbild som är så heltäckande som detta? Nej, det finns ju. Det finns inte någon som kan ersätta det. Och det, därför är ju det att det är roligt att gå hela vägen här fram på jorden. Tidigare måtte människorna födas i en mer framskriden mänsklig värld på planet där det fanns denna fullkomlighet som jorden också kommer att representera. Man måste huska på de människor som var längst komna i fortiden där, de var många gånger isolerade sig och levde måske som eremiter eller vismän eller så vidare. Varför gjorde de det? Är det en tecken på att man har ett utvecklat att man ska leva i hålor? Nej, slett inte. Det var ju för det att det var så avvigande. Så de kunde inte trivas och leva i ett samfund där alla människor var mer primitiva. Så de var nöjda till att isolera sig mer eller mindre. Och det var ju också det att de hade en sådan inställning till det sexuella. De var ju inte män och kvinnor på det allmänliga vis. Så de hade ju inte någon liesinne där. Det är ju inte meningen att man ska leva alene och isolerat. Det är meningen att man ska komma samman och älska varandra. Man kan ju inte älska alla världens levande väsen om man lever i en hål. Alltså man kan ju inte manifestera den kärleken på något sätt. Så det är ju meningen att vi ska vara samman. Men dessa människor måste alltså födas på planeten och de kunde finna liesinnene på den samma utvecklingsnivå. Men då kan alltså människorna fortsätta sin utveckling hän mot kosmiskt bevisst här på denna jord. Men det vill ju vara helt upp till 3000 år. Men vi kommer ju inte samtidigt därhen som någon kommer maj tidigare. Men alla kommer därhen. Det finns alltså nog en verklig kosmisk vetenskap på samma måte som man kan studera materialistisk vetenskap. Och denna kosmiska vetenskap har uppstått genom den gudomliga utstrålningen från Guds helige ånd, som tack och lov Jesus Kristus, skriver Martinus, vibrerar som en ny kosmisk soluppgång över världen. I detta lys kommer alla jordens släkter att bli besignade. Alla orden omtägelser blir mänskets i Guds bild efter hans lidelse. Och när kärligheten och intuitionen blir utvecklat som en följd av vår personliga upplevelse och lidelse, så vill ateismen kommer till att försvinna och ersättas av en begynnande självupplevelse av verklig kunskap. En kunskap om godomens existens och vår egen orakelige kosmiska och eviga samhörighet med detta högsta väsen. Kristlig enkomst. Thank you.